Här är två paddor som jag barn. Visst är de söta? På golfbanan. Vi gick ut ikväll. Visst är de söta? Jag ligger bredvid dem och smeker dem. Ska jag inte röra er? Vill ni njuta nu? Biter du honom i nackskinnet? Hur är det? Ja, pappa hittar två till som jag ska gå och kolla på nu. As cool! Vi hittar as många. Hej då paddorna! Nu ska vi lämna er i fred. Pappa har hittat. Här är två stycken till, ett par ammar. Nu har pappa hittat två stycken till. Är det tre stycken på en? Ja, men de gör inte barn. Jo, de håller på att försöka göra barn också. Ser du? Där är en. Där är undan under. Där. Sen ligger det en där. På där. Där, där, där. Det är tre stycken på dem. Tre stycken på. Pappa gör alla barn. Eller hänger den här bara på? Nej, jag fattar ingenting. Pappa, kan man göra barn tre? Vad tre kan? Vadå, sitter den bara på dem? Ja, båda två vill ju stoppa in snoppen. Okej. Okay. Ja. Kolla här på de här två. Coolt va? Vi måste jag sluta. Hej då.